här är ett slutsteg som heter duga. Det är sjukt starkt. 1200 watt RMS. Och det är genomstabilt. Och det har en jävla massa högtalutgångar. Det följer med dubbla kablar. Och en sån här liten remote basstyrning. Och det finns både line in och line ut. Och den går på hög nivå också, för det är med en sån här hög nivåkabel. Och så kan man ställa frekvenserna där. Och där kör man in den här fjärrkontrollen. Och den här reglerar då basboosten vi har, om den nu är 45. Det är höglans. Man kan spela sig i en jävla snygg design. Det är en fruktansvärd massa högtalutgångar, trots att det bara är ett enkanalsteg. En jävla massa högtalutgångar där. Tre stycken 40 ampere säkringar och här är strömförsörjning. Yes! Yes! Pioneer GMD9601. På www.billebro.se.